Objev nummer 3 på den linjen finns 6 punkter A till F markerade. Varje tal nedan motsvaras av en markerad punkt på linjen. Så 99 upphöjt till 0, där 1. Det hoppas jag att ni vet det. 2 upphöjt till negativ 1 är exakt samma som en halv. Den här också är ruten ur 10. Vi skriver 10, ruten ur 10. Och den här är 2 gånger 2,1 gånger 2,1. Så har vi 1, 2. Och sen 2, 4. 4, 4, 1. 4,4. Den som är exakt nu då, som vi har ju 1, så har vi där. Det här är 1. Så skriver jag 1 där uppe då. Nej, inte 1. C, där. Och den här, en halv. Så den här är B. Och den här 4,41. Där är F. Så har jag bara dessa två. Ruten ur 4, det är lika med 2. Det måste vara, ruten ur 5 är mer än 2. Så det måste vara D, där. Och ruten ur 9 är lika med 3. Och ruten ur 10 måste vara mer än 3. Så det måste vara E där. Så.